الثمن. Ta in mannen som bokstavligt talat räddade den svenska drömmen den 10 juli 1994 och som bevisade att vita män absolut kan dansa. Thomas Ravelli! Tjena! Tjena, Thomas! Allt mycket bra. Ja, här ser vi alltså objektiviteten i svensk sportjournalistik. Du är här ikväll som ett helgon och det är dig vi firar ikväll, och du ska ställa sig för en utmaning. Ska vi klara en Mio Drag Bilodedici som missade straffen mot dig 1994 kommer att få en chans till. Känns det bra? Lite nervöst för att säga det ändå att det är. Är det det? Ja, även om det är 17 år sedan så får man uppleva detta igen då. Ja. Thomas, ditt liv konstitueras ju helt av den här händelsen. Det är det som du har gjort massa bra grejer, skaffat barn och så vidare. Jo. Men det här är det du är mest ihågkommen för. Känns det okej? Okay? Alltså, om man tänker sig min fotbollskarriär, jag började i landslaget 1981 och vi missade i slutspelen hela 80-talet. Det första vi kom med till var 90. Och jag kände mig själv att jag aldrig riktigt fick den här erkännandet att jag var en duktig målvakt förrän 1994. Då accepterades jag lite grann som den typen av målvakt jag var. När jag skrek och gapade och visade mycket känslor. Lite spelevinke var det också. Nej, men, alltså, men det var ju någon när du sprang. Ja, men det var mot Brasilien. Ja, det... alltså, då är man ju ni snackade om mentalsjuka människor innan. Det var ju jag där, kan jag säga. 80 000 på läktarna. 2 eller 3 miljoner svenskar som tittar. En VM-semifinal mot Brasilien. Då springer han förbi en kamera och ser ut som en... halvgalen, men det står gör man ju inte. Det växte, tyckte jag, otroligt mycket. Ja, men hur tänker man? Var det du som hade rymt den sen? Ja, det var ju så. Det var jag som sagt då. Men du var på plats och såg det här? Inte på slutet. Jag fick allt det goda. Jag var på plats i början sedan de 3 första matcherna. Sen åkte jag hem och fick allt detta som de inte riktigt upplevde förrän de kom hem. För det var ganska fantastiskt egentligen. För att det fanns ju, om ni som sitter här, det fanns ju inga mobiltelefoner. Inget internet. Man visste absolut noll. Man ringde, alltså, eftersom jag är gammal smålänning, jag ringde ju inte så ofta. Körde du kollektkålen? Ja, det var ju så. Man ringde Thomas på Ravelli! Småländska farsan, nej. Så vi visste ju ingenting vad som hände hemma. Vi visste ju noll, nada. Att det var alla var intresserade. Sjuka var det där att det hände i alla småstäder. Att jag satt i Köping och man sprang ner till fontänen i Köpings stora torg. Och någon annan småstad sprang ner till en annan fontän. Var det den sista gången Sverige riktigt förenades i full eufori? Kanske. Men alltså, om man tänker sig då VM 94, vi var ju väldigt nedskrivna. Och vi hade inte spelat bra heller. Om man jämför med VM 90, då vann vi mot Finland hemma med 6-0. Innan klassiska matchen när Limpar var så bra. 6-0 vann vi. Nu åkte vi ner. Alla trodde vi skulle vinna VM-guld. Så gick det åt pipan. Här var vi totalt nedskrivna. Och oftast är det väl så då att folk känner får en större hjärta och en känsla för laget då, när man är lite mer nedskriven från början. Vi pratade tidigare om amerikanska idrottsutövare. De tydligen duschar med kalsonger. Ja. Gjorde ni det i landslaget? Nej, körde helikoptern. Det snackades... Vem var mest fåfäng i det där laget? Det pratades mycket om Roland Nilsson, hur han stod och fönade sig och sådär innan matchen. Dahlin måste ju vara en av dem. Det är klassiskt när Dahlin slänger av sig tröjan. Han hade väl sagt Afrokam. Du slängde inte av det tröjan? Nej, det gjorde jag inte. Men du hade en bonnighet som jag tror svenskarna älskade, som inte Dahlin hade. Dahlin hade guldörhänge, bara överkropp. Ah. Dig vill man bara, tror jag, svenskarna... Stuva in i laggården. Nej, men så här, det är drömning öster och så här. Ja, men jag är ju född i Vimmerby, så det är griseknoen då. Ja, men vad vet inte vad jag pratar om. Men du, det här att du gapar så mycket ibland, var det så att motståndarna hatar dig? Det är sånt där tycker jag är intressant. Nej, alltså jag skällde ju både positiv och negativ bemärkelse på mina medspelare. Hur skäller man positivt? Ja, men att man styr dem. Ja. Alltså man försöker få dem att vara på rätt position. Mm. Och många spelare gillar det där för att jag ser ju allting. Mm. Men en händelse faktiskt under VM, det var när vi spelade mot Saudiarabien. Och Pontus Kåmark kom helt fel i markeringen. Alltså han täckte åt fel håll. Så jag fick göra en jättefin räddning och tog den här bollen. Och det är Ravelli. Och efter det här så gick jag ju fram och sen körde jag en riktig blåslampa på dem. Alltså jag skällde ut honom fullkomligt. Och sen i efterhand har man tänkt, hur dum är jag? Han gör ju inte detta medvetet. Mm. Vad sa du då? Ja, det kom jag inte. Du är ju totalt värdelös. Du kan inte göra en sak rätt alltså. Under en match då, det är inte så skoj att få höra det. Och säg hur det gick för Kåmark också. Ja, han jobbar med dig nu.